Frågan om ifall Vänsterpartiet är kommunister eller inte har alltid hängt över partiet. Men på senare år har de lyckats sätta bort kommuniststämpeln och allt är frid och fröjd. Men då kommer såklart deras störiga lilla syster Ung Vänster släpandes med ett skelett och säger: kolla vad jag hittar i din garderob! Målet om ett kommunistiskt samhälle är egentligen ingenting nytt inom Ung Vänster. Formuleringen som antogs på Ungdomsförbundets kongress i januari har varit inskrivet i Ung Vänsters partiprincipprogram i decennier. Nämligen, nyheten att Ung Vänsters våta dröm i ett kommunistiskt samhälle är ingen nyhet. Men med jämna mellanrum är det någon som får för sig att göra en grej av det i media och då blir folk upprörda. Men varför envisas Ung Vänster med det här då? Så att alla kongresser vi har haft hittills har rövat uppe så har Ung Vänsters medlemmar tyckt att det är det ord som tydligast är rent ideologiskt beskriver målet. Är det inte hyckleri att vara kommunist och så bor man ändå i en iPhone? Jo, men om det nu känns bra då i era barnmagar så ska ni såklart inte lyssna till tråkiga vuxna som försöker tillrättavisa er. Men olika ord har betytt olika saker i olika tider och ingen som var aktiv i Ung Vänster idag levde under den tiden. Okej, okay. Så levde man inte när regalskeppet Vasa sjönk så kan man använda de båtritningarna igen. Bra att veta, tack. Ava Rudberg, ordförande i Ung Vänster. Jag trodde aldrig att jag skulle behöva lägga programtid på det här. Men låt mig för tydlighetens skull visa lite bilder på ditt och Ung Vänsters drömsamhälle. Wow! Pol Pot, Stalin och Mao. Supergruppen som har haft ihjäl hundratals miljoner. Wow! Men okej, Ung Vänster står upp för det de tror på, att man ska döda alla oliktänkande. Det är en fin tanke som tyvärr också funkar i praktiken. Men hör och häpna, nu har det visat sig att den ideologin går inte hem i stugorna. Och det gör naturligtvis att relationen till kommunismen och diskussioner om kommunismen aldrig har varit en valvinnare för det svenska vänsterpartiet. Tack Mats Knutsson, fast var det Mats Knutsson eller var det Darth Vader som har tagit av sig hjälmen? I am your swearfather, Noah Wallin. Googla. Vad säger Vänsterpartiets partiledare Nooshi Dadgostar om det här nu då? Vad tycker du om kommunismen? Dåligt. Det hade hon övat på, såg ni det? Att det svaret skulle komma så snabbt och säkert. Dåligt. Men Nooshi har ju själv varit med i Ung Vänster och på den tiden kan hon väl knappast ha tyckt att kommunism var... Dåligt. Nej, jag tror inte hon tyckte det. Men det finns en naturlag som gör så att så fort som man levlar upp från att vara Ung Vänster till att bli Vänsterpartiet så slutar man kalla sig för kommunist direkt. Alla utom Lars Ohly som envisades ända in i kaklet, men till och med han fick med sig till slut. Ska de tolka dig så att du slutar kalla dig kommunist, men i hjärtat är du fortfarande kommunist? Jag är trogen mina ideal. Men vad är svaret på frågan? Att jag kommer inte använda begreppet något mer. Och där trodde man ju att den här kommunismfläcken var borttvättad från Vänsterpartiet. Men nu sitter Nooshi där lik förbannat och måste svara dåligt på en massa kommunistfrågor. Så vad ska nu Vänsterpartiet göra med sin störiga lillsyra Ung Vänster? Jag vet, ta inspiration av några som verkligen har lyckats, några som har gjort upp med sin historia och som har städat upp i de egna leden. Sverigedemokraterna bryter med ungdomsförbundet SDU. Det meddelade partiet under lördags eftermiddagen. SD klippte banden med sitt ungdomsförbund när de blev för sunkiga och startade ett nytt. Det är mitt tips till Vänsterpartiet. Ut med packet och in med ett nytt ungdomsförbund. Sätt en kniv i lilla syster. Och vrid om. Och mitt tips till Ung Vänster. Gör som de gamla SD-ungdomsförbundarna gjorde. De bildade ju AFS. Starta ett nytt parti ni också. Utan en massa tråkiga vuxna som stoppar er. Vet ni vad ni kan göra då? Då kan ni också resa runt i landet och dela ut hotfulla flygblad och motarbeta demokratin. AFS, där har ni det. Där har ni en perfekt förebild av Ava Rudberg.